Välkomna till Åhus Beach Handbollfestival och Åhus Beach Studio. Hans Banke heter jag och bredvid mig har jag Henrik Jonsson, precis som igår. Ja. Hur är läget idag? Ja, idag är det ännu bättre än vad det var igår. Det är inte bara för vädrets skull, utan jag har kommit ännu djupare ner i sanden. Jag är igång i turneringen. Du har varit med ute och coachat under dagen. Japp. Hur känns det? Det känns alldeles utmärkt. Det laget som jag är ansvarig för har spelat två matcher. Den första matchen var jag coach, då förlorade vi. Den andra matchen var den andra tränaren coach, då vann vi. Och nu under sändningen så kommer du ha en match till och sitta och titta lite på telefonen i fickan. Så att nu vinner de då, gissar jag, efter jag inte du det. Jag hoppas det, men de möter ju min moderklubb H43. Så att jag känner att jag kommer vara en vinnare, alternativt förlorare, oavsett. Hur mycket hjärta har du i Lund? Jag har ju mer hjärta i Lund sen jag flyttade därifrån, när jag bodde där. För då tyckte man att här kan jag flytta ifrån. Men nu saknar man ju Lund ofta. Och framförallt så älskar jag ju klubben H43 och gläds med deras framgångar som ungdomsklubb. Som seniorer har det inte varit så mycket att glädjas åt. Nej, hur känns det? För de gick ju i konkurs för seniorsidan och sen så har ungdomsverksamheten fortsatt. Och sen finns Lugi där i bakgrunden och de får man inte hålla på, eller? Nej, det får man absolut inte göra. Det är en viktig regel, det tycker jag man ska hålla på också. Vi är väldigt måna om vi som är H43, vad som är H43 och vad som är Lugi. Vi kan ta spelaren Alfred Jönsson till exempel, som är en fantastiskt duktig spelare och gör ett jättejobb i Lugi. Men han är fortfarande en H43 som spelar i Lugi. Det är väldigt viktigt. Och idag så träffade jag ju Flensburg, de regerande Bundesliga-mästarna. Hade lång, fint samtal med dem. Och de ska åka till Lund för att möta Lugi. Och då berättade jag för deras coach att alla som slår Lugi i Lund får en liten extra guldstjärna. Och då var Simon Jeppsson, för detta Lugi, på väg att resa sig upp i studion och gå. Han är ju en typisk Lugi-kille. Han är väldigt mycket Lugi-kille. Ja, det kan man säga. Mm. Idag kommer vi ha gäster. Vi kommer få träffa Douglas Nordenbelt, magiker, trollkar. Vi får se vad han vill kalla sig. Susanne Pettersson som är idrottspsykolog. Och vi kommer dessutom att få in på slutet Martin Bokvist. Det är bra. Och se hur man i landslaget jobbar med den mentala biten. Men jag tänkte först att vi kastar oss upp till tornet borta vid centerkorten och ser om vi kan få kontakt med Lasse och Mumma och eventuellt en gäst. Hur är läget där uppe? Allting är fantastiskt bra och den första dagen för mig och min kollega Mumma, Lasse Olsson heter jag och Thomas Mårtensson, Mumma kallad. Vi har fått vila oss några dagar så nu är vi fullt med energi och ser mycket fram emot de sista dagarna här på beachen. Vi skulle, kan väl säga det Lasse, vi skulle egentligen börjat igår men det regnade så vi lämnade över till några andra. Vi skickade ett sms, vi tar det idag istället. Det var inga problem tydligen. Nej. Och vad ser vi fram emot idag då? Vi ska gå in på slutspel för 01, pojkar och flickor. Och sen har vi då gruppspelet igång för 04 som vi sa innan där Henrik springer väl ute och kollar lite. Stämmer rätt. Pojkar och flickor. Och sen har vi också slutspel för handboll för alla. Jajamän. Och därför så tänkte vi presentera en gäst här uppe som jobbar i IFK Tumba, som jobbar väldigt aktivt med handboll för alla. Så välkommen. Erika Eriksson Nylund, välkommen. Ja, tack, tack. Härligt. Och hennes lag ska ju nästan precis dra igång, om inte de har gjort det. Ja, alldeles strax. Ja, så att vi får stå på tå så löser vi det. Ja, precis. Ska bara säga avsluta slutspelet för 0-1 och fjolårssegrarna för pojkar 0-1 i fjol var Enköping och flickor 0-1 var Uppsala faktiskt. Liten historia på det. Ja, Erika, har du möjligheten att berätta ert fantastiska arbete? Ja. Hur ser dagarna ut? Hur ser dina veckor ut med de här underbara handbollsspelarna? Ja, vi tränar två gånger i veckan. Kör på och inkluderar oss i förening då, just nu i Tumba här. Ja. Och kör hårt där. 2 timmar. Jätteroligt. Ja. Bara glädje, ren glädje. Är det mycket lek eller är det rätt så handbollinriktat eller varierande? Det är ju faktiskt blandat. Det är handbollsinriktat, absolut, det är det också. Men det måste vara roligt också, så då blir det ju lek blandat. Ja, förstår det. Så man får göra både och. Finns det många klubbar kring Stockholm som också jobbar på samma sätt? Eller är ni för få kanske till och med? Jo, men det finns ju. Det är Häggtuna som har också Sollentuna. Sen har vi Storunda ute på landet där. Så har vi... Vi har Eskilstuna är också med där uppe. Det är lite utanför Stockholm. Och så har vi
Skuru då, som vi har samarbetat med förut. Okej. Hur är det? Finns det seriespel för er? Ja, vi har sett en seriespel nu, så vi spelar då, möter två gånger varandra, allihopa. Okay. Ja, jätteroligt. Och bara få likadant som alla andra. Och försöka nu, så i Tumba då har jag försökt få in alla, damerna är ju allsvenskan, så vi försökte få in samtidigt och spela Tumba. Tumba är så tvärs och sen Tumba i allsvenskan, så man får både och. Men det är mix både tjejer och killar, det är liksom inte rena killar och rena tjejer, det är liksom det mix? Nej, det är mix. Ja. Det är både killar och tjejer och alla olika åldrar kan jag säga. Okej. Ja, vad roligt, fantastiskt kul. Vi har ju sett dem tidigare i morgon och det är ju sån glädje att se hur de bara, ja, det bara sprätter av dem om man ska vara riktigt ärlig. Det är helt fantastiskt. Gud, det bara glänser om dem. Jag frågade innan när vi drog igång, det regnade ju igår när de spelade och frågade hur var deras humör, men Reiko, du sa nej, det var precis som vanligt. Det var glädje. Ja, gud ja. Det är kul att vara här och kul att spela handboll. Ja. Och de älskar ju det. Så ja, det är helt underbart. Och vi älskar att se det. Ja. Ja, vi har ju följt det. Hur många år har ni varit här nu? Jag tror att det är 6 år. Och det är då samarbete med IFK Kristianstad och Sorunda, som också är med här. Ja. Jag för mig att jag var ganska mörkhörig när de kom först ut när jag går ohörig, så det har gått några år faktiskt. Ja, ja. Precis. Det är några år då. Ja, det är roligt. Nej, men det som slår en när man tittar ner på dem när de spelar, det är precis det du sa innan, där finns liksom inga förlorare. Nej. Liksom vad den har blivit i matchen, så är det, det är de bara kör och det är, de är lika glada, de kramar varandra efter matcherna och det är, nej, det är underbart att se, det är glädje. Ja, verkligen, och sen att de hjälper varandra över lagen, utan egentligen är det inga lag, utan vi spelar handboll tillsammans allihopa. Ja. Det tycker jag är så himla underbart, ja. På vilken nivå man är på. Om du får drömma i Sverige så att säga, för vad skulle du vilja göra för hjälp med så att säga och utveckla detta ännu mer? Jag skulle vilja få mer seriespel och mer seriespel över landet också. Över landet, ja. Och se ut så att det skulle vara likadant som alla andra. Precis som vanligt. Ja. Ja. Samma möjligheter. Finns det likadant typ Malmö och Göteborg? Det är ganska likt Stockholm, eller är det Stockholm ligger som en... Ja, så alltså det finns ju, Sävehof har ju börjat också, så har vi Lund har ju här också, de har vi mött i Lundaspelen, för vi spelar Lundaspelen också. Ja, bra, härligt. Så att det är på gång. Det är på gång. Ja. Men vad ska man göra? Ska man ta kontakt med den lokala föreningen och sen gå vidare, eller ska man ta kontakt med Tumba till exempel, med dig eller? Ta en kontakt med lokala föreningen, sen så ta kontakt med Handbollförbundet, för där ska det också kunna finnas hjälp. Ja, det är bra, ja det är bra. Ja, det är jättebra. Härligt. Jaha, vad är det för match? Vilka ska ni möta, vet du det? Ja, nu möter vi Sorunda. Sorunda. Det är de mest kända för korv, var de inte det? Vad sa du? De tillverkar korv. Jo, precis. Sen såg jag, det var någon sponsring om grönsak här också i Sorunda. Ja, okej. Jaha, vad tror vi? Du vet ju hur de spelar. Motståndarna kan jag tänka mig. Ja. Nej, jag tror att det blir en jämn match. Ja. Ja, vi får hålla tummarna på det bästa. Vi tackar Erika Eriksson och fortsatt trevligt. Vi ses igen. Så går vi tillbaka till Henrik och Hans. Varsågoda. Tack så mycket för det, Lasse Mumma. Det ser jag fram emot att få se finalspelet senare ikväll när vi lämnar tillbaka till er. Vi har fått en gäst här inne i studion, Douglas Nordenbelt. Välkommen hit. Hur är läget med dig? Det låter alldeles utmärkt. Du, här nere på beachen, är det hemmaplan för dig? Ja, men det skulle jag säga att det är ändå. Jag är i grund och botten från Bromölla och man har ägnat många somrar här. Spelat själv också. Så att, ja, men jag känner mig hemma här. Rätt sida på den skånska gränsen. Ja, jag har ju bytt sida nu. Jag börjar se över Svåj nu. Ja. Magikar eller trollkar, vad är det du föredrar? Sak samma egentligen, men om jag får bestämma så säger jag magiker. Det låter lite mer vuxen underhållning i mitt tycke, och det är där jag inriktar mig. Och vad är skillnaden på det, eller som en del vill kalla sig för illusionist? Alltså, i grund och botten är ju allting samma sak, men om man skulle gå in på djupare så skulle man kanske säga att illusionist är den personen som jobbar med stora illusioner, där mycket rök, ljus, Hoppefield och Labero. Labero skulle jag säga en illusionist. Brynolf Ljung skulle jag mer kalla för magiker. Det är ingen som kallar sig häxa. Inte vad jag vet. Nej, jag känner att titeln är ju upp. Den är liksom up for grab. Jag har hört att det finns många häxor, men jag tror att de håller på samma sak. Jag trollade på ett bröllop för ett tag sedan, och då fick jag en demonstämpel för första gången. Han sa att du är en sån där demon som har såna krafter som ingen annan har. Så här. Han trodde seriöst att jag var en demon. Det var så alltså.
du är inte jättegammal idag, men när började det här intresset och hur satte det igång? Det började när jag var 13 år gammal, gick i sjuan i högstadiet. Så att jag är 25 nu, så det är 12 år sedan till hösten. Vad var det som startade? Det var simpelt trick med en tandpetare som jag såg på YouTube. Det var en kille som trollade bort en tandpetare och sen så direkt så avslöjade han hur tricket gick till. Han visade vad man behövde för någonting. Jag sprang och hämtade tandpetare och de grejerna man behövde. Och sen så hade jag en stor spegel bredvid datorn då. Så gjorde jag det här tricket själv med tandpetaren. Och då fick jag liksom, alltså det här kan jag också göra. Jag kan också trolla bort en tandpetare. Så sökte jag mer, det kom alltid så här förslag på video, har jag alltid YouTube. Så då kom det nya videos hela tiden som jag hittade på det sättet. Lärde mig fler trick och det var ju där engagemanget och passionen för trolleriet fastnade. Intressant är att han visar hur man gör tricket också. För jag har en son som håller på och försöker lära sig trick. Att det, man ser ju väldigt sällan hur man avslöjar det. Men det måste ju innebära att du någonstans har tagit beslutet och känt att nu går jag över till andra sidan. Det finns ju de som trollar och så finns det sådana som vi som går på tricken. Ja, lite så är det. Så kan man ju se det. Men eftersom det finns, eller jag hittade på YouTube så kände jag kanske lite att alltså alla skulle kunna hitta det, men just då kände jag att det var jag som har hittat det här. De andra vet inte, de har inte hittat det. Jag tänker inte säga till dem vad man ska söka på. Liksom. Och så att det var miljontals visningar under. Ja, det var väldigt många visningar. Så det var faktiskt jag och en kompis som började tillsammans. Så han hittade då flera trick och jag hittade flera trick. Och så delade vi med varandra lite. Så när vi kom till skolan sen dagen efter så kollade vad jag hittade igår. Så visade han ett trick och jag bara, du måste visa hur det går till. Så visade han ett trick och så visade jag ett trick. Och så blev det så. Vi triggade varandra lite och sen försvann han tyvärr. Eller ja, tyvärr, det kanske var bra för mig, jag vet inte. Men när förstod du att du var duktig på detta då? Alltså jag förstod ju rätt så snabbt att man kunde lura folk med de här tricken. Men sen om jag var... det är svårt att veta, men första gången som jag verkligen tror att... jag kände att kanske jag hade någonting, det var... nu 3 år efter jag lärde mig det tricket. Då står jag på Humlescenen i Bromölla. Trollade på en julshow som vi hade i skolan. Och Kristianstadsbladet var där och skrev om den här julshowen som vi hade. Det var jättemånga folk som var med den här. Det var dans, det var sång, det var allt möjligt. Och dagen efter så var det en stor artikel i tidningen. Jag var på bilden och en rad handlade om de andra. Resten av raderna handlade om mig. Ja. Hade du lyckats med någonting? Ja, men det kändes som det. De beskrev mig som en... då, jag kommer ihåg att jag mådde väldigt bra. Jag var väldigt stolt över den. Och då kände att alltså, det finns kanske någonting här. Det är kanske på scenen som jag ska stå. Och då var du kanske 16 då, eller? Det kan ju stämma, ja. Det var 9:an på högstadiet. För någon gång då framåt så har du tränat mer. Och sen så väljer du att du ska söka till Talang i TV4. Ja. Det... eller? Ja... första gången så gjorde jag det. Jag har varit med mer än en gång. Första gången så sökte jag själv till Talang. Andra gången så var det de som ringde upp mig. Och detta är när det blir framgångsrikt i Talang, om vi kallar det för det då. Mm. Då är det 2011. Kan det stämma? Nej, 2011 var... det var ju första gången det var första gången. Det var första gången med Talang. Men vad har det betytt för dig då? 2011 betydde inte mycket mer egentligen, att det fanns på hemsida på pappret liksom. Kristianstadsbladet, Ystads tidning och lite sådär. Jag gjorde lite små intervjuer med mig. Men jag gick inte vidare där och mitt klipp visades kanske 10 sekunder i tv. Och nästa gång då? Ja, nästa gång så gick det bättre. Det var 2017. Då gick det fint. Tyckte jag. Jag gick vidare från första steget men inte andra steget. Den här slutaudition när de ska välja ut de 16 bästa. Där åkte jag ut. Men jag var ändå nöjd för att jag hade gått vidare. Jag tänkte det kan se bra ut i tv. Sen när det väl kom med tv-sändningarna så gick det ett avsnitt. Gick jag till och jag hade berättat för alla att jag ska vara med i programmet. Och så bara gick det. Och sen inför sista programmet så sände de ett mejl till mig där det står att du tyvärr inte är med i det här programmet. Och då var det liksom, det var nog den största motgången jag haft i karriären än så länge. Det var jäkligt tungt. Jag blev ledsen på riktigt. För att det, för mig var det, jag var nöjd med det framträdandet. Det gick jättebra. Och sen att inte det fick komma med. Det var som en riktig motgång för mig. Så det var en liten dipp där. Var det någon annan magiker som var med istället? Ja. Det var 3 semifinaler och det var 2 magiker som var med. Men jag tyckte väl kanske att de kunde haft en magiker i varje semifinal. Så att, ja.
Och då satt man väldigt och jämförde så här, men alltså, hur kunde den gå vidare men inte jag? Och då var jag lite så här bitter och arg på programmet. Och så hörde de av sig igen då till sommaren där. Och så tänkte jag, nej, jag ska inte vara med. Men så ringde de igen. Okej då, vi kör. Alltså jag tänkte, alltså man får bara den chansen en gång i livet. Liksom, att jag kommer ångra mig. Och jag, alltså jag har sett andra tolka av mig talang, det går bra för dem. Och då, den här drömmen fanns ändå där om att kunna göra detta. Så jag bestämde mig att jag gör det. Jag berättar inte för någon. Jag åker dit utan att berätta för någon. Så jag åkte dit, spelade in programmet och gick vidare igen då. Trots att jag bara fick 3 ja den här gången. Alexander Bard, han var inte så förtjust i mig. Och då gick jag in med inställning. Det kommer bli likadant som förra året. Jag kommer inte gå vidare från slutaudition. Men det gjorde jag den här gången. Och det var ju där vändpunkten var. Semifinalen gick sen lysande. Jag fick stående version av hela juryn. Alexander Bard, han tyckte om mig. Och så gick jag till final. Och det gick bra också, även om jag inte vann hela alltet. Så att, om året innan var största motgången, så var det största framgången året efter. Så det... Men vad gjorde du där då för att kunna vända den motgången till det här? För någonting har du uppenbarligen tänkt för att kunna bli bättre. Mm. Eller tyckte du var lika duktig året innan som du var när du gick alltså till finalen? Efterhand så var det var bättre att jag var med detta, för jag kanske inte kommit på det numret som jag gjorde i semifinalen. Men jag tyckte att numret som jag gjorde året innan också var bra. Och det tyckte uppenbarligen juryn också, för att de var imponerade. Men det som jag kanske tänkte mer till andra året var att jag fokuserade. Jag visste hur allting fungerade, vad kamerorna var, hur juryn satt. Så att jag la allt fokus på ett trick egentligen bara. Så det var bara ett trick som jag gjorde med Bianca då, som gick väldigt, väldigt bra. När man gör trick, är det i alla former av konstnärliga uttryck, så är man ute efter en reaktion. Spelar du dansmusik, vill att folk ska dansa? Är du komiker, vill att folk ska skratta? Ja. Är man magiker, vill man att människor ska hisnas? Man jobbar hela tiden. Man jobbar, fortsätter. Ja, man jobbar hela tiden med känslan att hur gör han? Ja. Men alltså, jag ser det som att jag jobbar med helheten. För mig är viktigt. Alltså, alla momenten har en liten betydelse i allting du gör. Ja. Det är inte bara effekten, utan det är också din presentation. Jag byggde upp mitt nummer Talang med mystisk bakgrundsmusik som skapar mer spänning, ja, i akten. Och det berättade Bianca också efteråt, att jag älskade musiken, sa hon. Ja. Men är det någonting som liksom, är det någonting som du har hjälp för att bygga upp den dramaturgin, eller är du själv och som sitter på kammaren då och funderar ut detta? Ja, men man kan säga det som att för det finns ju många som, jag menar, de som dansar, de tar ju hjälp av koreografer, ja, och men det är klart, alla kan, tar ju hjälp utav proffs. Du kan ta hjälp, det kan man absolut göra. Jag fick faktiskt lite hjälp av Peter Brynolf. Ja. Han är också från Sölvesborg. Så alltså, vi har stött på varandra lite sådär nu på de senare åren när det har gått bra för han i tv. Så att jag skrev faktiskt till honom på Facebook när jag såg att han var i Sölvesborg. Han gav mig lite tips, men jag lyssnade faktiskt inte på hans tips. För han sa att jag inte skulle ha någon musik. Okay. Han sa att första akten ska vara som att du kom in casual. Det ska vara som att du inte förberett någonting. Så att jag skippade faktiskt hans råd där. Jag följde hans råd till att hålla det enkelt, saktsa på ett starkt trick. Men musiken, det var mitt eget drag. Jag tycker musik kan ändra så mycket, framförallt när man står på scen. Liksom. Du kan ju ändra tempot, du kan ju variera din show från något mystiskt och spännande till något fartfyllt och roligt. Alltså det, kollar man på alla mina nummer i Talang så märker man att det finns musik i alla nummerna som har betydelse. Det är väl det handlar om också, att göra ett bra nummer är väl att sätta människor i en viss känsla för att sen göra någonting annat. Man säger att ett skämt är ju en sträcka rakt fram och punchen kommer innan man gör 90 graders sväng. Ja. Men att mystiskt och så händer det något där. Alltså titta här och göra, ja, det. Ja, lite så. Men sen så finns det komplement som jag använder mig av som komiker också använder, tycker jag. Ja. Så det, vad ska man säga? Det finns trick som bygger mer på humor än själva tricket. Sen är det såklart viktigt att tricket också är bra, men när jag gör en hel show för företag till exempel, så är helheten för mig det viktigaste, att man ska skratta. Skratta är ju AIO liksom. Det är nästan bättre än applåderna.
Ja. Nu har vi inte någon musik att tillgå här, men nej, du ska visa ett tricks för oss. Ja, men, så jag tänkte, du, scenen är din. Scenen är min. Ja, det här blir spännande. Vi ska köra ett simpelt korttrick, tänkte jag. Ja. Där någon av er ska få välja ett kort. Ja. Jag har ändrat min attityd vad det kommer till att bli trollad inför. Att jag har haft ett sånt enormt motstånd mot det, för jag har känt mig dum. Men jag var med i Bruno för Ljung i deras tv-program. Ja. Och just för att jag tillsammans med en kompis, Mark Levengood, skulle bli trollade för att vi är så icke-aggressiva människor. Men när folk just kommer och gör bordstrick så känner jag aggressivitet i kroppen, för du driver med mig. Och då bestämde vi oss, jag har kvar det. Jag ska njuta, göra som du säger och låta mig häpnas. Du ska få välja ett kort bara. Det är alltså väldigt simpelt. Ja. Alltså det är så här bara jag alla kort. Ja. Man väljer ett kort och sen ska jag hitta det. Så det är det jag tänker, att du ska få välja ett kort från leken här. Ja. Får välja vilket du vill här. Så bara in och ta ett och känna. Nej, du behöver inte välja den. Nej. Den där blir bra. Ja. Ta den här pennan också. Skriver du ditt namn på kortet. Yes. Så vi vet att det finns bara... Jag får visa det, va? Ja. Ett sånt kort i hela världen med just ditt namn på. Och har vi kamera så visa det gärna för kameran också. Ja, ska vi se. Vi har ingen monitor där. Visar vi upp det där. Har vi... Ja. Ja. Strålande. Säger du stopp någonstans när vi rifflar korten här? Stopp. Perfekt. Skickar vi in det här. Som jag sa innan nu så blev mitt... Du trycker på den där. Ja, det är sånt. Så här, det, high tech. Ja. Mitt uppdrag blir nu att försöka hitta ditt kort. Det är himla spännande. Och nu förväntar ni ju redan att jag ska hitta kortet här. Så det är inte så spännande. Flyga upp och leka. Ja, men vi kan få det att skjuta ut sådär till exempel. Ja. Så hittar man ju hjärte 9, ditt kort. Eller hur? Nej. Nej. Så här jobbar i Marco. De hittar först fel kort för att bygga upp stämningen lite. Ja. Så kan man... Där kan man hitta rätt kod istället för man vill då. Så lätt var det. Eller hur? Så enkelt. Jag kan visa hur det här går till. Så att man tar klöver 3, ditt kort. Stoppa in klöver 3 i mitten av leken här någonstans. Och sen så använder man det ljudet som jag använde innan. Då lokaliserar jag kortet jättesnabbt så jag får det till toppen istället från mitten av leken. Ekolod. Ja, precis. Och du har ju bara skrivit ditt namn på ett kort i den här leken. Ja. Vi har inte gjort upp något innan. Så det finns ju bara ett kort med... Klöver 3 med just ditt namn på. Ja. Så vi kör en gång till här, ska du få se. Klöver 3. Den här gången kan du till och med se när kortet reser sig från mitten av leken. Ser vi? Ja. Och många tror att jag fuskar nu. Ja. Du är en av dem. Nej, jag tror inte det. Jag är mitt sätt att bara njuta. Så jag tänker som final här nu ska vi göra på ett helt annat sätt hitta ditt kort. Vi ska inte ens använda händerna. Jag kommer ta alla korten, stoppa in dem i munnen, lokalisera ditt kort. Ja. Låter det hyfsat imponerande? Det låter oerhört imponerande. Du ska bara veta att jag njuter. Jag brukar göra så här nu att man får... Ingen frustration. Man får kontrollera min mun också nu först så att den där... Ja. Ja. Ja, bra. Egentligen, man får in och känna ifall man vill. Så nu, jag kommer stoppa in alla korten, lokalisera ett kort och det kommer vara ditt kort. Ja. Imponerande, bara få in det. Nej. Smakar annorlunda min. Ja, det smakar lite annorlunda. Jag tyckte när du sa det. Det var därför det var lite enklare att hitta ditt kort. Han mot klister. Henrik Skåta. Oh! Tack. Minne. Tack så jättemycket. Ja, det är bara att svälja. Ja, samma kort, jag lovar. Jag hoppas det. Ja, vi har aldrig sett för. Min son följer dig på YouTube. Ja. Så jag vet att du är bra, men jag har aldrig träffat dig. Så det är ingenting som vi har gjort upp innan. Nej. Ja, det är imponerande att se... Är du anlitad mycket utåt och gör sån här close-up-trick? Ja, både close-up och scen. Det vanligaste är väl egentligen att man bokar kombinationen. Att man först underhåller i close-up-format när de till exempel har ett mingel till en middag innan man sätter sig. Så man tar fördrinken och sånt så går jag runt och kör lite close-up-trick. Det kan vara allt från kort, mynt, gummiband, sedlar. Och sen så lite senare under kvällen så kör man en scenshow för dem då. Ja. Hur mycket tränar du? Förr i tiden var det väldigt, väldigt mycket. Men nu efter Talang, nu har det blivit så mycket jobb så att man hinner inte prioritera träningen riktigt. Men de tricken som jag har i min show, de blir bättre och bättre hela tiden eftersom jag får köra dem så mycket för publik.
Men är det inte ett muskelminne som ändå skulle funka när du gör den där solfjädern med kortleken? Jag är så imponerad. Jag satt en sommar och lärde mig att blanda och sen började med den där. Och när man vänder dem så här, jo, fram och tillbaka. Det där är ju ren fysisk träning. Ja, det är det. Och det är ju någonting som man... Det var ju de grejerna man nördade ner sig på när man började trolla. Innan man gick ut och alltså, trollade på riktigt för folk. Då lärde man sig de här grejerna. Men just den här solfjädern och berätta om. När jag började trolla så var det ju Öbergs kortlek man hittade hemma. Ja. Och då var det ju solfjädern liksom... Då var det ett kort som hängde med, så resten hängde inte med. Nej. Men så köpte man lite bättre kortlekar. Men är det en materialsport för detta för dig nu? Alltså? Det är en materialsport. Liksom, du måste ha exakt den tillverkaren, eller? Nej, exakt denna. Problemet var att när jag började så plockade jag en lek hemifrån som har varit använd i 5 år. Liksom. Ja. Den har varit i läsk och godis och kladdiga fingrar. Liksom. Ja. Så att det är inte en bra kortlek att börja trolla med. Så att det här är bra grejer. Den kostar ungefär 50 spänn en kortlek. Men är Magikor sponsrade av kortlekar och sånt? Du måste ha ett gäng hemma. Det finns säkert de som är det, men jag är tyvärr inte det. Även om jag gärna hade varit det. Nej, men jag brukar köpa lite då och då. Köper en bunke på 25-30 kortlekar. För det går en ungefär per gig. Jag förstår ju att de stora tricken är väldigt dyra. Som i alla andra showbranscher så går det att göra av med mycket pengar i hopp om att man ska sälja fler biljetter. Har du något trick som du drömmer om? Som du söker finansiering till? Eller som du känner att trolla bort en bil eller en byggnad? Eller? Ja. Jag har aldrig riktigt varit förtjust i de här superstora grejerna. Jag kan gilla att titta på dem, men jag känner att det inte riktigt min image och min stil att göra dem. Det är lite mer att kunna göra stora grejer fast med små medel. Jag har ju min första soloföreställning sätter jag upp nu till hösten. Aha. En 80-minuters show då här i Kristianstad. Och det är väl där liksom jag ska trycka ner alla de grejerna som jag någon gång har tänkt på och funderat på. Så, men är det en stor investering för dig då? Det är en rätt så stor investering, ja. Det är inte riktigt spikat alla grejerna. Och det beror på lite, vi har ju en budget som jag jobbar efter. Och det beror på hur hårt man vill gå på de grejerna, men det finns ju trick som kostar mer än vad alla intäkter för hela showen. Alltså liksom det, så man får välja lite. Men för mig jobbar jag mycket med min personlighet, presentationen på numret och helheten på showen med musik, ljus och den röda tråden och de här grejerna. I alla branscher så finns det konferenser. Man kan gå på konferens för tv-produktioner, man kan gå på konferens för sport och man kan gå på konferens för läkemedel. Har Magik och Trollkarl konferens? Ja, det finns. Var är det, Las Vegas då förstås, eller? Nej, det finns i Sverige faktiskt. Det finns i Sverige nu? Nordens största magikongress finns i Lund. Okej. Okay. Heter Magic Weekend. Och dit samlas alla magiker och trollkarlar? De flesta. Och häxor. Nu har det utvecklats så mycket så att det här med YouTube och nätet, nu kan du köpa lectures och seminarium från andra trollkarlar på nätet. Få det rätt ner i datorn. Det kunde man inte göra innan, så då åkte man till den här kongressen för att träffa andra trollkarlar, professionella trollkarlar från andra ställen i världen. Det var allt från Korea till Frankrike och allt möjligt. Så kom de dit och lärde ut trick. Så det var ju det som var höjdpunkten, att komma dit och lära sig grejer från magiker som man inte träffat innan, och då hade de unika idéer. Men därför, från början när vi växte upp, vi som är födda på 70-talet, så att avslöja trick var ju dödsstraff. Hörde man i alla fall. Ja, ja, ja. Men nu säger du, och jag tänker på YouTube-intåget, och ditt första var ju på YouTube dessutom, och det var ju att avslöja. Nu pratar du om att man till och med avslöjar på stora magikerkongresser. Ja, det man ska veta är att det är bara magiker som är på de här kongresserna. Ja, hur ska man veta det? De betalar ju för att komma dit och lära de här grejerna. Ja. Så att de delar ju med sig och de får ju betalt. Det blir en business av det med. Vad sa du? Det blir en business av det med. Det finns stor business inom det. Det finns de trollkarlarna som bara livnär sig på det. Och sen har jag förstått att det finns en del trollkara som trollar mycket för sin egen skull. Man kanske haft en ambition av att bli något som människor vill komma att titta på. Men att det finns en terapeutisk grej att sitta och hålla på. Man är fast i det här nördandet och trixandet. Man är ett gäng. Jag vet inte om det var i Norrköping jag sprang på. Jag vet, för de var ett gäng hobbytroll
konstnärer som åker till Lund. Sånt, så det finns det säkert, föreningar är det de har ja. Någonting. Men de har inga showambitioner, de har riktiga jobb. Men de träffas då och då och så tränar de och kollar vad jag kan och kollar. Ja. Det finns rätt så många sådana föreningar i Sverige. Även om de också har gått ner lite. Eftersom att nu kan du sitta och skypa med varandra istället. Du behöver inte träffas på samma sätt. Men innan var det det unika. Och för mig är det rätt coolt fortfarande att kunna åka till stället och träffa. Alltså kanske en förebild som man har inom trolleriet. Det handlar ut och grejer. Och vad är din största förebild och vad är din största, ditt största mål så att säga med det här? För du är livnära på detta, gissar jag. Det gör jag. 3 år tillbaka har jag bara jobbat med trolleri. Och det var ju drömmen innan dess. Och vad är det stora målet nu då? Målet är ju att kunna, den här showen som jag ska sätta upp i Kristianstad, att kunna ta vidare den showen. Köra den på fler ställen i Sverige. Och sen ta det därifrån att kunna utveckla så att mina show blir någonting som svenska folket kommer att köpa biljetter till för att titta på. Det är ju det målet, att folk kommer att köpa biljetter för att se mig. Det är största målet. Superspännande. Vi ska gå och på lite reklam och titta på ett inslag och sen så kommer vi tillbaka och då kommer vi även få träffa Susanne Pettersson. Och jag vet också att vi ska få se ännu ett trick utav Douglas. Vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till Åhus Beach Studio. Hans Bank heter jag och jag har fortfarande bredvid med Henrik Jonsson. Vi har fått besök här i soffan utav Susanne Pettersson. Välkommen hit. Tack så mycket. Författare, du var elitidrottare från början. Ja. Innan du blev mental coach, ja. Idrottspsykolog. Ja. Och skrivit ett antal böcker och numera även mental coach för Malmö Redhawks. Precis. Föreläsare. Jag såg dig själv för första gången för 12 år sedan tror jag. Ja. Och blev imponerad. Ja. Välkommen hit. Tack. Hur mår du? Jag mår fantastiskt.
Härligt. Härligt. Jag visste inte att det här var så stort, så jag är helt imponerad. Jag har varit här under eftermiddagen och fantastiskt imponerad. Det är första gången du är här? Det är första gången jag är här. Men om man hör från dialekten så är jag från Tyringe. Tyringebo från början, ja. Där började det. Så jag har ju varit här och spelat tennis jättemånga gånger och varit och badat med familjen. Så att, men jag visste inte att det här var så stort, så jag är imponerad. Ja, det har blivit en väldigt stor grej och jag vet att du vandrade runt här lite innan för att insupa atmosfären. Ja. Vad är dina intryck? Stort, imponerande, professionellt, glädje. Och från både ung till äldre, det tycker jag om, när man kan umgås över generationer. Sen är det så korta matcher också så att man kan spela själv och så är man ledare samtidigt så är man där och så är man där. Kan man sitta i tv-studio och så kan man... Ja, så folk du spelar också? Ja, jag spelar på söndag så är jag ledare idag och imorgon. Så att alla och studion är liksom... nu? Ja, nu är studion. Imponerande. Ja. 15 000 personer har vi väl passerat i tisdags. Sa ja, det var något sånt där som kom in. Unika människor. Det är stort. Ja, men också välorganiserat. Vi fick lätt snabbt parkering och... Det fanns människor överallt, vi behövde fråga och så. Så att det... Härligt att höra. Ja. Du satt bredvid här borta på det som vi kallar för avbytarbänken och såg på Douglas. Ja. Vad tänkte du? Jag var imponerad av det också. Jag tänkte att nej, nu tog han fel kort och så hade du kvar i munnen. Jag har aldrig sett det innan. Nej. Vad är din första känsla där då? Att han misslyckades? Känner du en sympati för honom? Ja, det gjorde jag. Jag tänkte, ah, nej, nu får jag komma in och säga något positivt. Och sen bara... Blir det något sådär. Men precis som du sa, att man bygger upp någonting och sen blir det någonting annat som är ännu bättre än det man själv kunde tänka ut. Ja. Jag tänkte på dig då när han pratade om sitt största misslyckande som han sa och sen så kunde vända på det. Vad tror du för sig gick i honom då? Nej, alltså det är ju många processer man behöver gå igenom när man har en motgång och de processerna är väldigt viktiga för att sedan komma tillbaka ännu starkare. Men just att ha motgångar gör ju ofta att när man har fått sortera de sakerna och lägga det bakom sig så kan det ofta bli en väldigt stark drivkraft. Och det tolkar jag här. Ja, men det blev det. Alltså jag ville ju ta den här revanschen. Alltså det är ofta många människor som har varit lite skeptiska till att man kan jobba med trolleri. Jag måste ha ett riktigt jobb och jag har liksom bara velat visa alla människor att jag kan göra detta. Mm. Samma med showen nu. Det är så många andra trollkar som pratar om att de har en egen show. Men jag bara kör nu. Jag sätter upp den och sen så får det gå som det går. Alltså... Ja, det är helt... För det är väl som det gamla Churchill-citatet säger. Att en framgång är att behålla entusiasmen mellan två misslyckanden. Ja det är bra. Mm. Ja. Ja. Han har många citat. Alla bra hamnar på honom. Nej, jag har faktiskt precis gjort ett sommarprogram i P1 med Peder Fredriksson som handlar väldigt mycket om hur han arbetar, ryttaren. Hur han arbetar med sitt mentala spel hela tiden. Intressant. Hur han tillåter sig att misslyckas och han bestämmer sig när han tar ett beslut. Ja. Att våga vinna är att bestämma sig för att det är okej att förlora. Ja, precis. Mm. Och det ser ut inom ridsporten så har du ett halvt ton häst som du ska samarbeta med. Det är jag jätteimponerad av. Alltså om vi tar hockeyn så du håller en klubba i handen. Det är ett dött ting. Men här jobbar man med en levande häst. Jag är helt imponerad. Och att inte skylla ifrån sig. Nej. Att springa från ansvaret. Så att... Vi ska alldeles strax gå in lite mer på din karriär och det du håller på med. Men jag vet att Douglas, innan vi släpper honom så måste vi få se ett trick till. Vi kör att vi har... Talar du om tricket efter eller nej? Jag hörde att det gör man inte. Jag skulle kunna göra det, alltså berätta. Men då måste jag döda er sen och det vill vi inte. Nej, det vill vi inte. Ja, det undviker vi helst. Det ser ut som ett korttrick till. Men trollar du för mig nu? Ja, ni ska allihopa. Det ser ut som ett korttrick till här nu, men det är det faktiskt inte. Nej. Vi har en liten förutsägelse här. Skulle inte du bara hålla koll på den lite så att vi... Jag ska bara hålla koll på den. Bara håll handen lite lätt på den här. Som jag sa, det ser ut som ett korttrick, men det är inte riktigt korttrick. Utan det är ju kort, fast jag har skrivit ner lite kändisar på de här korten. Ja. Så jag tänker att vi ska göra lite test med oss fyra här. Jag vet ju det, men jag vill att ni säger efternamnet på den här kändisen när jag säger förnamnet. Så då säger jag Tiger. Woods. Bra. Zlatan. Ibrahimovic. Elvis. Presley. Lady. Gaga. Ja, det. Jaha, ja. Douglas. Nordenbelt, såklart. Nordenbelt. Yes. Oprah. Winfrey. Barack. Obama. Justin. Timberlake. Bieber Timberlake. Ja, det var på man själv bestämmer det. Brad. Pitt. Madonna. Di Campiglio. Nej, det fick jag. Di Campiglio.
Bill Clinton, Taylor Swift, Julia Roberts, Ellen DeGeneres, alltså massa olika. Ja. Tom Cruise, Elton John, Miley Cyrus, John Bruce, alla olika. Mm. Kan du en sån här blandning? Ja. Ja. Blanda korten så att jag har någon koll på var korten är någonstans. Ja, så att inte jag förberett något sen innan. Nej. En riktig sommarlovs Uno-blandning. Är du nöjd? Jag kände det! Ja, men den är jättebra. Den Uno med den här kortleken. Uno-blandningen. Är du nöjd? Ja, jag är jättenöjd. Du är jättenöjd. Nu vill du dela upp killarna, de stressar mig. Nej, förlåt. Jag har alltid vi vill bara se om du... Det var den uppgiften du fick. Ja. Vi har så massa olika kändisar. Du får blanda här så inte jag har koll på vad de här finns. Så dela upp den högen. Det är två höga. Ja. Och så en av de här högarna vill jag att den ska vi inte använda längre. Så den bara ger du till mig. Ja. Vi ska alltså ta bort den högen som du ger till mig. Den ja. Som du håller kvar, de ska vi använda. Ja, då tar vi bort den, använder den. Säker? Ja. Jag ska inte använda Will alltså, Elton, Justin, Brad, Madonna, Elvis, nej. Lady, Douglas, no. Oprah, Barack, ja. Katie, Bill, Taylor. Nej. Dela upp en gång till. Jag blev nästan lite nervös. Här, tänker jag. Ja. Det är inte farligt här. Nej. Och så ger du en till mig. Den ska vi inte använda. Den, som du den ska vi inte använda. Du kör samma hand igen. Ja, det är vänster och vänster. Det är tecken på störning egentligen. Men du, det är ja. Ditt val här. Du får bestämma. Okej. Okay. Du har vi inte Julia, vi har inte Ellen, vi har inte Kim, vi har inte Miley, vi har inte John, vi har inte Bruce. Nej. Vi har några stycken kvar här. Skulle du bara kunna peka på en av de här? Bara sätt fingret på en av dem. Den här. Vi för den sakta till toppen här nu. Ja. Du kommer ihåg att vi har haft en liten förutsägelse där. Ja. Ja, alltså håll fram handen. Så lägger vi den där så länge. Du kunde valt Zlatan, John, Jim. Du kunde valt egentligen vilken du ville av de här. Ja. Vi har en där, vi har en förutsägelse där som jag la där innan vi började. Mm. Låt oss se vad det här är för något. Tom. Tom Cruise. Ja. Skulle bli imponerad. Alltså det var ändå dina val här. Det kändes inte som jag påverkade det på något sätt. Utan det dina val. Jag slutar nästan andas nu om Tom ligger där. Ja, det skulle vara sjukt om hela Tom Cruise är inuti där. Så fick jag inte honom. Det här är min förutsägelse. Tror det eller ej, men här har vi honom. Tom Cruise. 6 månader gammal! Ah! Jag helgarderade. Labero, han började också så här en gång i tiden. Fast jag ville vara riktigt säker, så jag tog faktiskt en bild på honom naken. Ser ni första gången jag ser en bild på honom naken? Han är lite snyggare så här dock, tycker jag. Han ser mycket bättre ut så här. Nej. Tom Cruise! Allvarligt. Alltså jag blev nästan förbannad. Ja, men det jag sa igen, det är den känslan jag har jobbat med. Att jag har släppt den känslan för att kunna njuta av uttrycket. Men jag kände mig förnedrad från början. Vem fan tror jag är? Kom här och luras. Jag är imponerad. Men det är intressant att du säger så, för att jag träffar ju många människor. Och men blir du utskälld någon gång sådär? Ja, men det händer så... Eftersom jag har varit ute så många gånger nu så träffar man så olika människor. Och det händer faktiskt att människor kommer in med en rätt och taskig attityd till den. Att de är lite dryga. Liksom, att tror inte här att du kommer att lura mig på något sätt. Så dum är inte jag. Liksom. Ja. Men de förstår, jag är ju där för deras skull. Ja. För att vi ska göra något roligt. Kanske visa någonting som inte de har sett tidigare. Liksom. Nej, men att de kan känna att de ska lura dig. Ja, men lite så. Så folk som jag kände nu att nu ska jag ta... Nu ska jag blanda detta på ett sätt så kommer inte du kunna lista ut det. Nej, men det finns vissa som verkligen vill liksom, nu ska jag knäcka detta så att jag har vunnit över trollkarlen typ. Ja. Så är det lite som en tävling typ. Ja. Men kan det motståndet måste man ju kunna använda också. Absolut. Vad sa du? Att det motståndet borde man kunna använda. Man har ju lite one-liner som man kan använda. Det är såklart. Det är, ibland så ger jag bara kortlägen till dem istället. Säger jag, fan du kan ju allting. Kör du istället. Ja. Så står de där som hörna. Avväpnar dem. Ja. Eller säger du är ju den personen som berättar slutet på bion innan man har sett klart filmen. Brukar jag säga till dem. Ja, men det är ju bra. För att vissa vill ju berätta slutet på tricket innan man har fått tricket. Ja, jag är jätteimponerad. Jag också. Tack. Tusen tack för att du tog dig tid att vara här. Du får jättegärna sitta kvar. Vi kommer att fokusera lite grann på Susanne och hennes arbete med det här uppe. När har du premiär så vi vet? Ja, 16 november. Kristianstad Kulturkvarteret. Och säljs det på bra så öppnas 17 november också. Det ser rätt så bra ut. Jag släppte för en vecka sedan och sålts över 100 biljetter.
Ja. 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 Härligt, spännande. Vi ser fram emot det. Tusen tack. Ja, lycka till. Tack. Susanne, nu ska vi fokusera på dig och det arbete du gör. Kan du inte berätta lite grann först, vad är det för någonting du gör? Jag berättar lite grann om att du är författare och föreläsare och du sitter Nej, men när du presenterar mig tänkte jag, henne vill jag med lyssna på. Det var ju så en bra presentation. Nej, men det är precis som du sa, jag jobbar som mental rådgivare både individuellt och inom lagidrott. Till att börja med så var det väldigt mycket att hjälpa till prestationsutveckling. Alltså att hjälpa idrottarna och även ledarna att bli ännu bättre. Och att framförallt att i vilken given situation som helst att lära sig att tänka till sin egen fördel. Och det behöver ju naturligtvis de aktiva, men det behöver ju oftast ledarna också. Så att det är mitt arbete. Men idag är mer mitt arbete att se till att i kombination med prestation och prestera, att även må bra och ha balans i livet. För i dagens idrott så är det väldigt mycket yttre omständigheter som styr, att det är lätt att tappa bort sig själv. Hur många kontinuerliga kunder är det du har hand om idag? Malmö Redhawks just nu är just nu de stora. Sen jobbar jag med en del golfare, fotboll, dock inte handboll. På individuell basis i fotboll eller det i grupp som individuell lag? Basis. Det är individuell basis då? Ja. Och även hur jobbar man praktiskt då? Pratar ni över Skype eller mejlas ni eller ringer man? Eller ja, till en början så träffas vi personligen och så gör jag mental analys som... Ja, de får fylla i på en skala mellan 1 och 10 väldigt enkelt i olika komponenter. Exempelvis är det bra med att jobba med mål, hantera press, nervositet, tron på dig själv, hantera misstag och så olika variabler. Och sen så får de skatta sig själva och sen så hjälper jag dem att förstärka det de är bra på, men också att utveckla de sakerna de behöver bli bättre på. In i detalj på de här grejerna, för det är jättespännande saker, så vill jag veta lite mer om din bakgrund och hur det började. Jag tänker på hur idrotten, för jag vet att du var väldigt, väldigt duktig i tennis och fick komma över till USA och spela också på stipendier. Ja. Berätta. Nej, så började från idrottsbyn Tyringe och så spelade både fotboll och tennis, men tennisen var det jag satsade på. Min pappa hade sportaffär i Tyringe och alla vi tre barn idrottade, men tennisen förde mig som sagt till USA och jag åkte till en början med dit som vanlig utbytesstudent. Men sedan väl i USA så fick jag ett stipendium av en sponsor ute på Long Island i New York och med egen tränare. Så jag var inte tillräckligt bra egentligen här hemma kanske för att få de möjligheterna, men det var någon som såg någonting där och sen spelade jag tennis på heltid. Och kom hem skadad när jag var 22. En överbelastning då alltså? Eller vad var det? Ja, jag skulle kvala in till, till US Open. Så, skulle spela en tävling som heter Arthur Ashe Championship. Och jag var nervös. Jag tror min tränare också var nervös. Så att på inbollning. Jag hade tidigare aldrig haft publik på inbollning så och det var en jättestor grej. Men då i alla fall skulle jag hoppa upp och smasha och båda fötterna landade så här. Nej. Och då stod det finstilt i mitt kontrakt att är man borta mer än ett halvår så faller kontraktet. Och det var jag. Och sedan kom jag hem och det här med att hantera motgång, eller det var egentligen en personlig krasch. Och hade aldrig tidigare funderat, därför det är en hjärtefråga för mig idag, att vem är jag? När idrotten försvinner, ljuset slocknar, applåderna tystnar, vem är jag då? Och sen började jag jobba inom tennisen. Först Bellevue Tennisklubb i Malmö, Skånes Tennisförbund, Svenska Tennisförbundet. Och då blev det en hjärtefråga för mig att okej, jag kan hjälpa till med naturligtvis tennisen, utbilda mig till mental rådgivare. Men framförallt att ha balans i livet. Så att om idrotten försvinner så står du ändå stadigt i dig själv. Och det har blivit en hjärtefråga som jag jobbar med idag. Jag vet ju just det är intressant att du nämner med USA. Jag vet ju någon som har spelat NBA-basket eller amerikansk fotboll, NHL-spelare. Ja.
Man går i personlig konkurs över hälften av basketspelarna. Man skiljer sig 70% av fallen. NHL har börjat med äktenskapsrådgivning. Har du varit där i 10 år och kommer hem och bygger stora huset och har dina 12 bilar. Men så sitter man så här med sin fru som man inte har sett mer än en dag i taget. Det är och plötsligt. Barn ibland. Och barnen också. Så man, vad var det nu igen du hette? Det blir ett helt nytt liv. Att det är väldigt intressant. Att man får allt, men vad ska man göra med? Nej, men precis. Och vem finns där? Dels när applåderna tystnar, men också när du vinner mästerskap. Vem firar du med? Ja. Så att det är ju många olika frågor. Men mitt arbete idag är att hjälpa alltså, både individuellt och laget att förflytta en grupp successivt framåt. Det är ju också en process. Och sedan hjälpa ledarna, att vara bollplank till ledarna. För de sitter ju också med komplexa frågor. Ja. När du har individuella fotbollsspelare som spelar i lag, men du hjälper dem individuellt. Ja. Är det de själva personligen då som går in och vill ha dig så att säga och betalar det? Ja. Vad blir skillnaden i det jobbet du gör där då, jämfört med när du har hela Malmö Redhawks som en grupp, men också individuellt så att säga? Ja. Skillnaden är att då gör jag mer alltså, en punktinsats för just den individen. Och förhoppningsvis så hjälper det laget. Men med fokuset är att hjälpa den individen. Oavsett vilket lag han eller hon spelar i. Medan i Malmö då är det ju ett helhetsgrepp att gör ju en plan för hela säsongen där alla spelarna får hjälp individuellt. Också att vi jobbar med som sagt gruppprocesser i allt som kan uppstå. Från att vi kan vinna 5 matcher i rad till att förlora 5 matcher i rad och till att man blir tradad, till att vara ett bollplank till agenter, föräldrar, spelarfruar och som sagt till ledarna. För ledarna är också ett team. Alltså vi bara tittar Malmö, där är 10-12 ledare med olika roller. Alla rollerna är viktiga och då ska de fungera som ett lag. Och de behöver också som ledare få flytta sig framåt. Och går det parallellt, alltså att laget, teamet får flytta sig framåt och ledarna gör det hyfsat bra parallellt, då finns det bra förutsättningar för att göra bra resultat. Jag har absolut inte varit idrottsman själv på den nivån, men jag har jobbat med många i samband med Sommar i P1 och skrivit manus och hjälpt till att prata fram programmen. Men dels de som har lyckats i fotboll och ishockey och även individuell idrott. Jag märker, och detta är frågan till dig, att alla har det gemensamt att de har känt sig väldigt ensamma. Ja. Och att de har en väldigt levande relation till ångest. Ja. I bemärkelse att man pratar väldigt mycket om lättnad när man övervinner mål. Att den där glädjen och jublet och sådär, det kommer någon annanstans. Ja. Men det är ensamhet och det är ångest. Ja. Och att det inte är kul. Nej. Märker du det också? Ja. Många ser det mer som en lättnad att vi vann. Ingen glädje. Jag har också hört det från på handbollssidan att glädjen av att vinna är inte lika stor som att slippa förlora. Precis. Ja, men det är min erfarenhet också. Och då hjälpa till med att men vänta, tillåta dig att vara glad. Stanna upp här och nu. Ja. Du gjorde en bra prestation oavsett om det blev vinst eller förlust. Eller att ni vann. Men stanna upp. Men ofta lever idrottarna för mycket i framtiden idag. De ska liksom vidare. Det är nästa match. Nu vann vi den och så är det nästa match. För de ibland behöver stanna upp och bara här och nu. Vet du har ett byte nu. Och där kan du njuta. Alternativt, vi vann den här matchen. Njut, var i nuet. Och så tänker vi på att få flytta nästa match imorgon. Kan det vara en grej i tennisen? Det är ju en infaktionerande period just nu när det är tredje generationen nya spelare som ska komma och fälla samma tre hövdingar. Federer, Nadal framförallt, med Djokovic nu tillbaka och Murray kommer väl snart igen. Att de spelar så avslappnat, de här som kommer upp. De kan få serva av sig, de kan få dra av 20 servers och första set är jämnt. Men det ser ut som de spelar med nedfällda axlar. De har alla pengar, de har alla titlar, de har allting. De spelar tennis för att de vill. Tror du att det finns en större glädje i de som håller på länge? Ja, det tror jag. Jag tror att man har hittat den där inre glädjen, drivkraften och varför man gör det. Ja. Det tror jag de, för att liksom, allt det här yttre det är redan på plats. Utan jag är här för att jag älskar det. Ja. Och att hitta det är en del i mitt arbete att hjälpa de unga att hitta det till skillnad från att jaga. Det har de här erfarenheterna kommit förbi och liksom har redan i sitt bagage. Ja. Ja. Men när du
coacha då en individuell idrottare som en tennisspelare eller om det skulle vara friidrott eller vad det är som presterar bara för sig själv. Ja. Är de funtade på ett speciellt sätt jämfört med en lagidrottare? Det borde säga, bara utifrån min erfarenhet. Ja, jag tycker att eller individuella idrottare, de tar ofta större ansvar för sin egen karriär. Medans, och det är en grov generalisering, men medan ibland lagidrottare, där är det någon annan som säger att idag har vi träning mellan 16 och 17. Och sen har vi imorgon träning och sen så ska vi kollektivt göra detta. Medan jag märker i lagidrott idag så blir de också mer och mer individualister. Att de behöver hålla stafettpinnen i sin egen karriär. Precis som en individuell idrottare gör. Men du behöver ändå tänka på två processer. Jag ska må och prestera bra. Och vad kan jag bidra med till teamet, laget? Men kan du märka redan när du då har efter ett antal sessioner pratat med dem och sen märka att den här personen har det? Ja. Och den här personen kanske faktiskt inte har det? Ja. Vad säger du och gör du då? Alltså rent mentalt. Ja, eller, för jag kan ju inte ofta idrotten. Alla vet ju att den mentala biten måste finnas därför att du ska komma till toppen. Ja, absolut. Och jag kan ju komma till det och säga, men jag ska till toppen. Ja. Men du märker att nej, den mentala biten finns nog inte där för att han ska komma till toppen. Nej. Och vad gör du då? Nej, men om det är en som har det. Då är min uppgift att se till att han eller hon blir medveten om vad styrkorna mentalt är så man kan bibehålla det. För många har ju bara det, men de kan tappa det vid motgång och tappa sina styrkor mentalt. Men har de då fått medvetande att göra det så är det lättare att plocka upp det. Det är de som har det. Men de som vi säger inte har det, de har inte naturlig talang för att tänka mentalt till sin egen fördel. De behöver jobba ännu hårdare. Kan man lära sig det? Ja. Det går? Ja, jag tycker det. Och det handlar väl också om att acceptera att när jag kommer i en situation så kommer jag att lida. Så när man känner smärtan så ska man kunna stoppa det någonstans. Eller stå ut och kunna tänka klart. Att inse. Ja. Som att... Ja. Nej, men det är som jag jobbar ju väldigt nära vår fystränare i Malmö. Och han säger det liksom, den här har bara det rent fysiskt. Men den här har det tekniskt på banan. Men behöver träna fysiken. Och då är det ju det som den personen behöver träna extra på. Medan jag då kan säga, men han har det ju jättebra mentalt. Ja, men inte fysiskt. Alltså, så att det är ju många komponenter. Sen kommer tränarna och säger, ja men tekniken eller rollen sitter inte där. Eller spelsystemet sitter inte där. Medan jag kan säga, men det gör det mentala. Och fystränaren säger, det gör det fysiska. Men inte spelsystemet. Så det är ju många saker som ska klaffa på en och samma gång. När du ser alla barnen som är här och det är många föräldrar som tittar på detta. Du är själv förälder, vi är föräldrar. När ska man börja tänka med detta med sina barn? Och hur viktigt är det att sätta igång med det? Jag tycker väldigt tidigt. Jag tycker att, alltså att om ledarna kan börja implementera att men vänta här nu, varför håller vi på med idrotten? Vad är det som driver oss? Hur kan vi ha roligt under tiden? Hur kan vi vända motgång, misstag till egen fördel? Hur kan vi hantera att vi har förlorat? Om man börjar med det tidigt så blir det lättare när man kommer in i mitt arbete som jobbar mer professionellt med det. Så att jag vill säga att det är jätteviktigt. Och så måste man rensa i det som jag tycker så illa om. Att tro att någon kille eller tjej som är 11 år som beter sig illa så säger man han hatar att förlora, han är en som vinnarskalle. Ja. Så om att det hör ihop. Du beter dig illa när du förlorar för att du är en sån himla vinnarskalle. Ja. När du beter dig dåligt för att du inte kan handskas med en förlust. Vad säger du då när du hör det då som ledare? Jag plockar dem av banan och säger att det har inte med varandra att göra. Att hata och förlora eller bete sig illa, det är en sak att reagera eller börja gråta eller kanske dra iväg en eftersläng. Man går på en impuls. Men att tro att hata och förlora har att göra med att vinna, det tror jag är att tänka helt fel. Det tror jag bara att jobba med någon slags panik. Ja. Jag delar den uppfattningen. Ja. Åh, vad skönt. Ska jag hänvisa till dig? Tyngan har hänvisat till mig. Ja, men heja dig. Läs den här boken kan du säga. Ja, absolut. När det gäller då lag som Malmö Redhawks. Ja. Ishockey vet vi, det är många matcher. Det är långa säsonger.
Och sen så när 50-11 matcher spelas så ska de börja med ett slutspel. Där det är 7 matcher och de börjar väl med 16-final känns det som. Hur gör man med dem så att de ska vara som bäst när det faktiskt ska avgöras? Det är nästan det enklaste, för det är det alla har längtat till. Det är en stor utmaning att se till att de är motiverade, de här 52 matcherna, 54 matcherna som spelas innan. Att majoriteten av dem görs professionellt och med bra inställning och med bra... När de väl kommer till ett slutspel, då tar jag ofta ett steg tillbaka. För de längtar så mycket efter det. När skägget börjar växa, då backar du. Ja, då backar jag. Och även ledarna, alltså de är så fokuserade. Det blir små korta samtal, små korta sms. Men då är hela processen nästan klar. Och de bara längtar ute. Ja. Hur länge har du hållit på med Malmö nu? 5 år. 5 år. Börjar i Allsvenskan och sen SHL då. Och nu de det är ganska bra nu senast. Ja, ja, så de har gjort fantastiskt i, jag tycker ju hela vägen som har följt dem, men framförallt så de börjar dra åt samma håll. Föreningen, ledarna, spelarna. De har fått ett inre driv, jag följer dem bara på håll. Jag bor ju inte i Skåne längre, men när man gjorde det och läste om dem i Sydsvenskan, då var det väldigt mycket stjärnor, det var mycket pengar, det var mycket liksom så. Det glittriga Malmö. Ja. Som har varit i en ladugård ett tag och kommer ut som ett annat lag. Ja. Och de har ju, alltså vi tittar på fotbollslandslaget, alltså de har ju precis, de har blivit ödmjuka för det att det går inte att köpa spelare som ska prestera bra eller fungera i ett lag, utan man får jobba med de processerna. Och jobbar man med de processerna så blir det ofta väldigt bra. Men idag så gör ju de flesta det. Så att det handlar till syvende och sist om att vi ska göra någonting bra tillsammans. Då tänker på lag som inte har en budget som Malmö Redhawks, för det är långt från alla som har. Har man nytta av att plocka in en person som du eller dina kollegor som är mer ad hoc? Jag tror att det är väldigt, väldigt nyttigt att ha ett externt bollplank som jobbar med de här processerna. För att ledarna är oftast väldigt upptagna med teknik och spelsystem och roller, fystränarna med fysen, och så kommer jag in mer med de mjuka värdena som kanske ger en 5, 6, 7, 8%, ibland mer, ibland mindre, och det kan vara en avgörande faktor. Ofta träffar du dem? Eller i kontakt? Nu innan, som vi kan bara ta nu, den här säsongen som kommer, så träffar jag dem i augusti, träffar jag dem vid 8-9 tillfällen. Sen träffar jag dem varje månad under hela säsongen, och sen träffar jag dem individuellt. Och så träffar jag. Det är lite vad behovet är. Ja, det är ganska mycket. Det har blivit mer och mer. Det är många spelare i ett hockeylag dessutom. Ja, och vissa... Och ledare. Vissa vill prata efter varje match. Och vissa säger, men jag hör av mig Susanne om det är någonting. Icke desto mindre så är alla med under våra teamsträffar. Ja. Du får hålla på flera språk dessutom, i alla fall engelska. Ja, hittills har det varit det, men i år är det bara svenska. Nej, bara och jag är glad för det. För det annars blir det lite svenska. Ja. Så. Och så hjälper spelarna mig. Så. Du har ju fått besök här i soffan av Martin Bokvist och fått sitta lite stund där. Och vi ska alldeles strax komma in och ställa en massa frågor till dig. Men först ska jag rikta mig ditåt och säga det att vi går på en liten kort paus och ser på ett inslag. Och sen så är vi tillbaka och då ska vi koppla ihop Martin och hans arbete med svenska landslaget i handboll och Susanne.
Välkomna tillbaka till Åhus Beach Studio. Hans Bank heter jag. Jag sitter här fortfarande med Henrik Jonsson och vi har fått ytterligare gäster i soffan. Martin Bokvist, välkommen hit. Hur är läget med dig? Lite sandig sådär. Som det ska vara när man är här. Min första dag i Åhus Beach. Jag har aldrig varit här innan och det är fantastiskt. Bra väder också. Vad har du för roll här? Ingen roll alls. Åh, vad gott. Jag är inte ens förälder här, utan vi är faktiskt på väg hem från Kroatien bilsemester och hade min gudson spelar. Jaha. Så hade de plats i en stuga och här sitter jag. Ja. Det är många du hälsar på när du är här. Ja, så är det ju. Gamla lagkompisar och ja, allt möjligt. Motståndare. Och det är en stor fördel om att bli äldre. Ja, att man har liksom lagt ner sina vapen och ja, nu, nu är vi kompisar igen. Axlarna kan komma ner. Ja, det är väl härligt. Ja. Du är välkommen hit också. Du satt och lyssnade här på Susanne innan och du har ju en stor roll i landslaget, herrlandslaget i handboll som assisterande coach. Mm. Vad tänker du när du hör Susanne? Jag tänker, alltså det är ju väldigt komplext det här. Eller komplext, det är ytterligare ett arbetsområde som jag i och för sig tror vi i handbollen är ganska generellt sett duktiga på att förstå att ett lag måste fungera och att det är klassiska roller och att folk, eller spelarna och ledarna för den delen mår, blir tryggare av det och blir man trygg så, ja, så mår man ju bättre och kan prestera och så vidare. Men sen är det precis som du säger att vi fastnar ju lätt i rundgången och kantövergången och försvarsspelet och när det kanske är andra saker som gör att folk eller spelare inte prestera så som vi tänker då. Men vi lär oss, tror jag. Jag tror vi lär oss långsamt att införliva det här med hur vi ska uppträda mot varandra, hur vi ska, vilka grundvärderingar har vi och inte bara snacka om ge 100%. Jag menar, vad är 100%? Det är olika för alla oss fyra här, gissar jag. Utan hela tiden, vi i landslaget fokuserar väldigt mycket på beteenden. Vilka beteenden vill vi se? Hur mäter vi att vi lever våra värderingar och så vidare? Det är det vi försöker. Sköter ni ledare den biten eller har ni en liknande som Susanne som också hjälper till? Vi har en, jag vet inte hur mycket han liknar Susanne, men Johan Ekingren hjälper oss en del. Och jag och Christian gjorde ett jobb innan vi träffade spelarna första gången när vi det här vill vi stå för, det här är våra värdeord. Men vilka beteenden som vi mäter det får spelarna vara med och påverka. Men själva värdeorden, det är våra, det är det vi står för. Och take it or leave it. Så ska du vara med här så är det de här värdeorden som gäller. Vad är skillnaden från att då, som i ditt fall, att vara dels att spelare i en storklubb i Sverige. Ja. Väldigt liksom i en region Göteborg där det är väldigt liksom handbollsfamiljen gänget håller ihop och sen komma till Tyskland där det är stenhårt. Hej och välkommen till Kiel, här vinner vi, punkt. Och sen så komma tillbaka in i landslagshandboll där man inte kastar ut en spelare lika mycket. För jag hade jättesvårt för det där personligen. Jag i RIK då som jag spelade i var ju väldigt noga med grundvärderingar, hur vi uppför oss. Man kan säga att nästan tendera till att vara en sekt, men det var ju väldigt effektivt och det var och de styrde verksamheten på det. Alltså det är som vilket företag som helst med sina ledord och vi levde ledorden, alltså ledstjärnorna. Så jag hade lite svårt att förstå att man var tvungen att hota för att, men jag gör mitt bästa ändå, det har vi ju bestämt, det är ju laget, det är klart med ett lag. Så jag hade väldigt, väldigt svårt att acceptera det personligen i. Det var inte tillräckligt för mig att det var 10 000, 15 000, 5 000 på matcherna. För jag fattade aldrig den där aspekten av det. Jag kunde inte, idag förstår jag ju. Liksom. Men har man fått in den typen av ledord och så också, du var ju utomlands ett bra tag. Har man fått in den typen av tänk även där? Inte då. Nej. Jag vet inte hur det är idag riktigt, men jag uppfattar det som att när vi får hem landslagsspelarna och vi börjar jobba med de här värdeorden och det här tänket, att det är viktigt att må bra. Grundläggande, alltså du är med i svenska landslaget. Du är med oss här nu i en vecka eller en månad. Och det viktigaste är att vi mår bra. De blir lite ställda varje gång. Kan det vara så gulligt? Liksom? Ja.
Utan jag vi menar, är vana nu, vid hårda rör, raka rör. Jag tänker på den generationen du kom som du också var en del av den här gyllene generationen som spelar och vann en massa på 90-talet och även över i 2000-talet. Det är ju många ändå som har blivit tränare idag. Ja. Så du har ju sådana, då ser vi Flensburg som har varit här och det är Jubbo med Vanjes gjorde för att komma in där. Ja. Det känns som att den typen av värderingar har ju ändå kommit och Magnus Andersson har varit ute nu och är och ja, Staffan som andra tränare. Jag vet ju inte riktigt hur de jobbar lokalt, men man ska inte glömma heller att många av de här spelarna, och jag menar inte att det är något dåligt eller någonting, utan, men de har varit utomlands väldigt, väldigt, väldigt länge. Lärt sig av det menar du? Alltså att är de i svenska ledarskapsskolan eller är det tyska? Alltså, eller är det mix kanske? Jag vet inte. Så att jag tror att vi ska inte underskatta det som vi då klassiskt kallar svensk ledarskap, om det nu finns något sånt, men i det här lite mjukare, rundare ledarskapet eller hur man ska uttrycka det. Det kan låta lite för gulligt många gånger, men jag tror att det är väldigt, väldigt effektivt, i alla fall på svenskar som spelar i ett svenskt landslag. Så kan man säga. Hur skulle du säga, Susanne, om du fick ett uppdrag för ett landslag? Där har man ju rätt så få träffar när man är alla tillsammans, så det sker vissa veckor per år och det är kort men intensivt så att säga. Är din roll där, hade den funkat och vad hade du tänkt att du hade behövt göra i så fall? Nej, men jag tyckte mycket om vad du sa här, att sätta värderingar eller och beteende på det, och ska man vara med här då är det detta som gäller. Så att och jag tycker det är viktigt att alla vet vad som gäller. I annat fall är det lätt att man tror att det jag gör är det rätta, fast då kanske inte det är det från ledarnas sida. Så att man är tydlig vilka ramar som gäller och att det är uttalat. Så jag delar det musik i mina öron, det du säger. Ja. Är de ledorden i Malmö Redhawks, kommer de delvis från dig också, eller är du har fått vara med och ta fram, eller hur ser hittills, det arbetet ut där? Ja, hittills har spelarna tagit fram det varje säsong. Så nu börjar den processen om att spelarna tar fram ledorden, vi kallar det för värderingar, men ledorden är ibland tillstånd, och så sätta beteende på det, och sedan så är det det som ledarna och vi påminner och spelarna om kollektivt, att detta är det faktiskt ni som har bestämt. Men är inte det också, om vi bara vänder på det och försöker provocera det, att det kan också bli en falsk trygghet, att man sätter upp fina ledord, spelarna följer dem så där, men har man en svag ledare som inte ser till att de efterlevs, då vet man inte någonting. För en ledare måste ju tala om när någon bryter mot något. Papp, vi har sagt att vi bär ut våra egna väskor eller vi gör någonting. Att det kan också bara bli en enda röra av en svag ledning, för då kan man skylla på spelaren. Vadå, det är era regler? Ja, alltså utifrån, jag vet inte vem som ska svara på det, men jag tycker att det är A och O att ledarna följer upp det. I annat fall är det meningslöst att lägga den tiden på att göra det. Och framförallt är det viktigt att ledarna efterlever dem själv. I annat fall så det gäller bara för oss, men ni gör någonting annat själv. Då skapar det irritation och tar energin, och den energin behöver vi på isen. Eller planen, banan. Så att i Malmös fall har det varit att spelarna har ibland hållit ledarna i öronen. Det är ju något som jag är så oerhört fascinerad av när man läser och hör. Jag vet inte om du har varit med om det, Matti, men när en ledare tappar omklädningsrummet. När stjärnan börjar hosta vid en matchgenomgång, en hockeyspelare reser upp och skär frukt mitt under en utskällning eller en fotbollsmålgörande tar upp mobiltelefonen när den kommer in. Att, har du varit i ett sånt omklädningsrum någon gång när det börjar glida? Ja, men jag tror handbollen, jag vet inte, men jag tror handbollen kanske skiljer sig lite grann. Alltså våra profiler, och de är profiler och de är duktiga och stjärnor så att säga, men de blir liksom inte större än en laget, än världen eller en klubb. Det finns men liksom tänker inte. Du och Christian på det i en uttagning att prestationen i Flensburg, Kiel, vad den nu än må vara, kanske inte är tipptopp, men den här killen i ett fall har den här ledaregenskapen vi behöver, så att det ändå blir en uttagning. Det är och vi kan inte ha kanske två, tre ledare, utan är det en biten med i den uttagningen? Ja, jag ska säga så här att ganska, det är ganska, jag vet inte om det här är svar på frågan, men det är ganska enkelt att ta ut, låt säga, de 12 främsta spelarna, alltså 12. De långa diskussionerna handlar om spelare 13, 14, 15 och 16. Vilken typ av spelare brukar det vara?
då de uppfattar vi det som att där är det viktigt att man verkligen lever upp till det som laget behöver. Alltså, naturligtvis, de är duktiga handbollsspelare allihop, men du ska tåla att sitta på bänken en månad som EM sist. Och Linus Arnesson, han tålde det, så kom han in i semifinalen och gjorde 8 mål och avgjorde alltihop i förlängning. Han brinner i finalen när han får börja. Exakt. Alltså, och vi kallar in reserv. Vi fick ju 2 hjärnskakningar i Albin och Johan Jakobsson. Det kommer in folk och de är klara direkt på det här. Det är bara gjort. Så att, men det är liksom, så jag vet inte om det är svaret på frågan, men alltså, grundläggande får man ju ta ut de spelarna som faktiskt kan göra flest mål och släppa in minst antal mål. Sen måste man vara lite grann, vi har ju våra värdeord, och men alla individer har ju inte alla beteenden hela tiden. Om man, jag kommer ihåg när jag var tränare i Västerås Irsta, då hade vi en kille där då, han riktig grovjobbare, spelar 60 minuter varje match. Ganska lågmäld. Sa inte så mycket, jubla inte alldeles för mycket. Och så hade vi försäsongen då, vi jobbade med våra värdeord och beteendena. Och så skulle man få tipsa, coacha varandra då, spelarna. Vad kan du bidra lite extra med? Och alla sa ju till honom att du borde visa mer känslor. Sen skulle de komma till mig och presentera vad de andra spelarna, så skulle vi på något sätt knåda ihop det till vilket beteende ska du. Och då sa han ju det naturligtvis, att ah, men jag ska visa lite mer känslor. Så sa jag, men vill du det? Nej. Ja, men då är det här väl ganska meningslöst. Så det är så lätt att sätta etiketter på folk. Alltså om det är någon som är lite butter, så kommer ju han alltid få som råd, du borde vara gladare. Ja. Men man kanske bara är lite butter. Alltså förstår ni vad jag tänker? Ja. Man måste få vara sig själv i grund och botten. Sen så är det klart att alla mår ju bättre och vara lite gladare. Alltså, men det är, det handlar väl om att ni inte hyvla av allas egenheter. Nej, för att få en grupp som är ganska så likadan. Utan sen finns det ju grundläggande saker som att vi har 2 regler i landslaget. Det är ju ingen mobil vid maten och ingen keps vid maten. Mobil tycker jag är ganska givet. Varför kepsen fortfarande lever kvar, det gör den bara. Det är ingen som har. Nej. Det är ingen som fortfarande vet varför. Nej. Det är bara så. Ja. Det är de ändrade reglerna vi har, men vi har inte problem med någon som kommer för sent. Eller det, jag gissar att ni har också 2-3 ledare som också lever det ni vill att och lära ut. Det var det jag tänkte. Landslaget är ju, det är en exklusiv skara individer, så enkelt är det. Vi får ju en del gratis. Är det någon som inte lever upp till det, våra värderingar, så behöver inte jag Christian. Det brukar sortera ut sig ganska snabbt att någon informell eller lagkaptenen ser till så att det händer inte igen då liksom. Så att tappat en del av de äldre givna ledarna med Tobbe Karlsson som du intervjuade tidigare idag och Mattias i målet och så. Det finns ett, det kanske finns en svensk, men det, proppen brukar alltid säga det, han är ju överledare, men det finns ett danskt ordspråk som handlar om att ibland måste man helt enkelt såga ner de högsta träden för att de lite mindre de träden ska få ljus. Och det är väl det som har hänt egentligen. Att det, och det är inget fel i de gamla träden heller. Nej, alltså och det sitter samtidigt en Jim Gottfridsson här som bara absolut brinner av att nu ska jag göra min första skadefria säsong och jag går in som mästare och jag går in som att jag förlorat en EM-final och jag ska vara, han eldar på liksom. Han är äregirig just nu. Ja. Vilket samtidigt är positivt. Så får man inte glömma, han är inte så gammal. Nej, han är 24 någonting. 24-25. Han har hållit på länge och varit ledare länge, har visat om egenskaper. Han är en väldigt fin ledare på plan. Ännu bättre i medgång än vad han är i motgång. Han har lite att jobba på fortfarande utan att säga för mycket. Susanne, när du såg på fotboll, jag bara antar att du såg någon fotboll också i sommar, och se det som Jan Andersson har byggt upp där. Vad tänker du då från ditt perspektiv? Alltså, det är musik i mina öron. Jag har precis gjort det som många av oss önskar och dessutom lyckats få både resultat och bra sammanhållning. Det är bara att gratulera och ta av hatten. Janne pratar ju om det, kanske du känner igen dig Martin, som har varit i storklubbar, att i landslaget har man inte pressen ifrån ägaren. Man har ju pressen ifrån folket och från förbundet, men det är ganska så ekonomiskt okomplicerat. Men sitter du i en klubb som Kiel eller Manchester United så är det folk som har igen sina pengar. Att man kan arbeta med sina
Hur är det i en klubb som Red Hawks? Det är ju trots allt sponsorer och mycket biljetter. Kan ni sortera bort de där grejerna? Ja, vi pratar mycket om alltså den inre pressen, det är pressen från dig själv, och den yttre pressen är just ifrån sponsorer, klubben, alla runt omkring. Och att hantera den balansgången där, att så mycket som möjligt skala av den yttre pressen och att spela för sin egen skull. Det har varit ett väldigt trevligt samtal med er båda två. I tack morgon, detsamma. Henrik, så kommer vi ha en annan kille, en idrottare här som springer ultra, jag brukar kalla det för ultramaraton. Han springer ja. Han säger under 10 mil så är det för då går det för snabbt. Det är vad man kan kalla för innefotboll. Det är hans 10 mil. Ja, precis. Det finns ingen psykolog som kan hjälpa honom. Förmodligen. Han heter Johan Sten i alla fall. Han kommer komma hit här imorgon och berätta om hur det är att springa i flera dagar i sträck. Jag vet att du har varit coach för en ultramaratonlöpare. Ja. Och jag ville att du skulle skicka med en fråga till honom. Har du funderat något på det? Mm. Frågan, när du har smärta i hela kroppen, det är mjölksyra i hela kroppen, trött, sockernivån börjar ta slut i kroppen. Hur gör du för att motivera dig att springa 5 mil till? Det. Var hittar du drivkraften? För det är just under smärta, den som i just sådana extremsporter, den som klarar smärta bäst är ju oftast den som går segrande ur sådana lopp. Ja, det ska bli spännande. Ja, det ska bli spännande att lyssna på Johan imorgon, och det tar vi med oss den frågan nu. Absolut, och så laddar vi upp för att kolla på svenska handbollslandslaget som möter Spanien i september, va? Eller var det oktober i Malmö. Mm. Repris på EM-finalen. Mm. Ja, det ska bli väldigt spännande att följa. Tusen tack för att ni tog er tid att komma hit, Martin Bokvist och Susanne Pettersson. Jag tänkte att vi skickar ordet över till Tornet och ser vad de har fått för sig. Och de får berätta lite grann om vad det är som man kan förvänta sig av kvällens finalpass. Lasse Mumma. Tack för det, Hans och Henrik. Fantastiskt trevligt att följa intervjuerna. Ja, trevliga ni. Härlig individ och härlig roligt att prata med er. Jag och Mumma är tillbaka till Beachstudion, och nu kommer det handla om handboll hela resten av kvällen i slutspel. Mumma, du har lite info om detta. Absolut, vi kommer att sända här på bana 1. Första matchen nu 19.30, det är då en kvartsfinal. Flickor 0-1, Alingsås mot H65 Hör. Och nästa, ska vi se om vi får upp. Laggade. Det blir lite lagg, vi tar din padda istället, Lasse. Det gör vi. Du har inte min pinkul. Nej. Kör då. Där. Så. Och där har vi då, efter det så är det pojkarna som går på. Och då har vi Sävehof lag 2 mot Tyresö handboll. Ja. Och sen efter det så kommer det ju då final i handboll för alla. Och då är det ju Tumba mot Sorunda som spelar. Och vi har ju sett dem spela innan, en fantastisk match för alla. Ja, som det är underbart. Underbart. Fantastiskt att titta på. Så det är lite det godiset vi har. Sen kommer det mer. Som det, efter de kvartsfinalerna så rullar det vidare. Med. Så att sitt gärna kvar, så ska vi bjuda på fantastiskt rolig underhållning. Vi lovar. Vi går tillbaka till Hans och Henrik som skulle avrunda. Håll dig god. Jag har följt den här. Jag var med alla. Då är vi tillbaka här i Åhus Beach studio, och Lasse och Mumma uppifrån tornet. Vi tackar för det. Det blir lite hastigt och lustigt, men så blir det ibland, Henrik. Ja, vi är så inne i det här med mental träning. Vi lärde oss det fysiska igår ju. Ja. Så vi har ju haft blodsmak hela natten. Och av det mentala och nu, idag. Och det mentala och kan leva vidare med det. Och imorgon så ska vi få utstå smärta igen när vi får se hur det är att springa flera dagar i sträck. Det har varit väldigt spännande idag att prata med dig, och vi är tillbaka imorgon igen samma tid klockan 18.00. Och ser mycket fram emot det, och då ska vi få ställa frågan till Johan Stene, ultramaratonlöparen, och se vad han har att säga. Tusen tack ifrån oss, och nu botar man om streamen här nu och stänger denna, och sen så startar det upp i tornet med Lasse och Mumma. Tack ifrån oss, Hans Banke och Henrik Jonsson. Tjening!